Att träna regelbundet och äta hälsosamt är A och O för att hålla en sund vikt. Men för män över 40 kan det vara svårt att få lön för mödan. Här är en viktig orsak. Har du låga testosteronvärden? Här kan du göra ett enkelt test. Brist på det manliga könshormonet testosteron kan leda till att du känner dig trött både mentalt och fysiskt. Testosteronbrist bidrar också till att förbränningen minskar och det blir svårare att hålla en sund vikt. Testosteronnivån är som högst i 20-årsåldern, börjar minska efter 30 och blir sedan stadigt lägre med åren. Efter 40 känner många av symptomen, som att muskelmassan minskar, att sexlusten kan avta. Många upplever också att humöret blir mer instabil. Vad kan man då göra för att öka förbränningen och minska i vikt? Här är några tips. Styrketräna stora muskler förbättrar förbränningen och gör att du orkar mer i vardagen. När vi slutar använda våra muskler minskar muskelmassan snabbt. Forskning visar att man kan förlora en tredjedel av muskelmassan redan efter 14 dagar utan motion. Hur bygger man muskler? Om du vill bli större och starkare måste du regelbundet anstränga musklerna, till exempel genom att styrketräna. När du gör tunga lyft aktiveras musklerna till bristningsgränsen. Kroppens reaktion är att öka styrkan i de aktuella musklerna. Fokusera på att träna de stora musklerna, ben, bröst och ryggmuskulaturen. En ökad styrka i dessa muskelgrupper stimulerar kroppens naturliga produktion av testosteron, ett könshormon som musklerna är beroende av. Prioritera sömnen. Efter en god nattsömn hamnar våra hunger- och mättnadskänslor i bättre balans. Det blir enklare att äta hälsosamt och lagom mängd mat. Dessutom utsöndrar kroppen mer fettförbrännande hormoner hos personer som är utvilade. Sovit dåligt, en tupplur efter lunch eller på eftermiddagen gör susen, behöver du kompensera. Att träna att äta sunt och sova gott är viktigt för testosteronproduktionen och förbränningen, men du kan även hjälpa kroppen på traven med ett tillskott. Testosteronbrist kan kompenseras i form av testosterontabletter som skrivs ut av läkare, men det finns också kosttillskott som, enligt en ny studie, frigör mer testosteron i kroppen. Detta kan köpas receptfritt. Öka förbränningen med te. Just nu prova 2 månader för endast 99 kronor. Ordinarie pris 498 kronor. Ingen bindningstid. Läs också ny forskning. Männens testosteronvärden ökade med 46%.